igen. Rackolainen på andra platsen, Matti Jansson på tredje platsen. Jansson kommer att kasta sig ut mot Joker direkt under det första varvet. Det gör Bertelsen också. Nu ska vi se om de här två kan jaga i kapp Tätuvon som går ordinarie på. Där vi ser hur Erik Lidman redan nu, Johan, rycker ifrån en ganska bra lucka. Ja, Rackolainen. Helt optimalt ut för backen faktiskt. Där som hamnar lite ute i det lösa. Bredvid idealspåret. Lätt hänt, det går ju snabbt ner för backen. Och det minsta lilla, lilla misstag om man hamnar utanför. Så Rackolainen har närmat sig. Det är 3,5 för Lidmans del. Det skiljer däremellan. Rackolainen ute i Joker då kommer Jansson upp mot en andra plats. Och det är väl skitningar i kampen om tredje platsen också, där även Bertelsen hinner förbi. Ja, det stämmer. Och fortsatt så är det Erik Lidman i ledningen. Ja, Lidman som under förra varvet just i den här positionen ner för backen. Mycket bättre linjen den här gången, Johan. Ja, det var det, absolut. Matti Jansson då på andra platsen. 3,9 hade han upp till Lidman vid förra varvnotering. Men här har han käkat ikapp, Johan. Han minskar. Det är inte sista året. Jansson har käkat ikapp riktigt ordentligt. Och då ska Lidman ut i Joker. Då är det frågan om man inte kommer att tappa det här. Om man inte gör ett riktigt, riktigt bra Joker. Matti Jansson kommer att överta ledningen. Hara, han gör det med goda marginaler dessutom. Lidman är med lite bekymmer där ute i Joker. Tog kanske lite för lång tid på sig. Och det här är ju ruskigt imponerande av Matti Jansson. Ja, han har ju inte riktigt samma maskinella kraft som många av de övriga. Nej, vi vet, han sitter ju en 2,4 liters S40 där och har väl en 300 hästar max. Ja, någonstans i de fägerna. Ja, och då vet vi att Simon Tiger i sin vankel BMW har närmare 600 hästar i sin. Ja. Men hit seger i alla fall för Matti Jansson. Rackolainen 2.38,25 och Bertelsen 2.25,80.